Ett. Två. Kör. De är igång. Vi har invändigt Peinar med Matros som håller i ledningen. På utsidan ansats av två mormors orvar. Som tredje då galopperar mormors orvar. Kort upp som tredje tre Martino följs av fyra Bambu. Längre ner finns också nummer fem mormors Boris. Har på sin utsida Scotts Heineken. Där finns också sju Loista Ossi. Vi har framinvändigt också 14 Lillnägla en bit ner där framme fortfarande i alla fall med ett Peinarve Matros främst. Upp där bakom nummer 3 Martino. Som tredje finns 4 Bambu. Vi har där nere också nummer 5 mormors Boris. Utvändigt om den 2 mormors orvar. Vi kommer upp till passering 500 meter. Peinarve Matros ut för angrepp då på utsidan. 3 Martino. Vi kommer upp nu, öppnar halvarvet strax. Peinarve Matros kommer dit på 2.16. När vi nu ska ut på slutrundan så har vi Peinarve Matros. Martino pressar på utsidan i rygg på ledaren 4 Bambu. Fram där i spåren i andra paret utvändigt. 2 mormors orvar följs av 7 Loista Ossi. Där finns 6 Scotts Heineken. Vi har också nummer 9 Amarulo Scott. 5 mormors Boris. I spåren 8 Lillnägla. Där längre ner också vida spår nummer 10 Österås Turbo. Där finns också på innerspår 12 Linson. Stor lucka till tidigt galopperande 11 Rocky V när vi nu har dem ut på slutrundan. Peinarve Matros fortfarande med kommandot där framme. Martino är som andra fram i tredje spår då. Mormors orvar. Vi har en rygg på ledaren 4 Bambu. Vi har galopp för Martino. Galopp längre ner också 7 Loista Ossi. När vi nu strax kommer upp till passering 1000 meter har vi Peinarve Matros främst. Hårt ansatt nu av nummer 2 mormors orvar. Som nu pressar och tar över kommandot nu med det vi har avverkat varvet på 2.11,3. Då har vi ny ledare med 600 meter kvar, nummer 2 mormors orvar. Peinarve Matros försöker att haka på där bakom. Fram där i spåren Loista Ossi. Vi har där invändigt med 4 Bambu. In i slutsvängen 500 meter kvar. 2 mormors orvar leder. Peinarve Matros försöker att komma i kapp där bakom. 7 Loista Ossi. Loista Ossi är uppe som tredje. Vi har där invändigt också med nummer 4 Bambu. Gott gåendes återkommande Martino. Vi har där också nummer 9 Amarulo Scott. Men det är långt fram till en bortflyende 2 mormors orvar som försöker skaka av sig sina konkurrenter. Vi har 20-talet meter ner till andra hästen Peinarve Matros Loista Ossi. Där har vi också i spåren med Amarulo Scott. In mot upploppet 2 mormors orvar. Lind Hedqvist har många längder ner till Peinarve Matros Loista Ossi och Amarulo Scott. 120 meter kvar, fortfarande mormors orvar i klar ledning. Vi har där invändigt som andra Peinarve Matros hårdnar till där de andra priset med nummer 7 Loista Ossi. Men segern ser odiskutabel ut. Vi har in mot mål Linn Hedqvist bakom nummer 2 mormors orvar. Vinner före 1 och 9.